Ja, jag pratar i lite normalt ton så här. Hör ni mig nu? Ja. Bra. Välkomna till den här första föreläsningen i programmeringsdelen av den här kursen som heter introduktion till... Vad heter den? Det är introduktion till informationsarbete kanske. Det här är ju en ganska kort kursdel. Det är två högskolepoäng tror jag det är, och det är ju drygt en vecka om man skulle jobba heltid. Så vi kommer inte hinna med så mycket, men vi ska hinna med lite i alla fall. Och ge lite introduktion till det här med programmering av datorer. Så har jag börjat hette för något? Nej. Det gjorde jag inte. Thomas på Drom och Kart heter jag. Och det är jag som är lärare på programmeringsdelen här. Det finns en bok som heter någonting med Python. Nu glömde jag ta med den boken. Jag vet inte om jag hörde skaffa den. Det här nu som studsar här, det är ett litet Python-program. Det är någon sorts målbild av vad vi ska kunna göra i den här kursen. Beroende lite på hur mycket förkunskaper man har. Det är alltid så här med grundläggande programmeringskurser att det kommer en del som aldrig har gjort någon programmering alls, och sen kommer en del som precis kommer tillbaka från sommarjobbet som programmerare. Så det är alltid väldigt olika förutsättningar. Men vi ska börja så mycket som möjligt från grunden nu och inte förutsätta egentligen att ni kan någonting alls om programmering. För det mesta när man programmerar, då vet ni att då är det för det mesta att man skriver program med programkod. Det ser ut... låt mig öppna den i editorn. Så ska vi se om det blir kul. Ja, det är en massa bokstäver och grejer och bläddra hit och dit och sida upp och sida ner med konstiga saker som man inte vet riktigt vad det är för någonting. Så för att göra det lite lättare för oss så ska vi börja med en annan typ av programmering. Vi ska nämligen hålla på med små Lego-robotar och programmera. Och eftersom det är Lego så gör man förstås så att man skriver inte program en massa rader med text, utan man har Lego-klossar som man sätter ihop till ett program. Och jag ska visa det. Men först ska vi prata lite om själva roboten här. Det här är... Ursäkta. Det här är den variant på Lego-robot som vi kommer att använda på labbarna som ska vara den här första veckan. Och nu för det mesta så brukar det vara lite mindre sal som man kan visa och så. Men jag har gjort ett par bilder alldeles nyss som vi ska se om jag kan hitta. Där är roboten. Ni ser att det finns hjul. Det finns ett par ögon här fram till. Det är inga riktiga ögon, utan det är en ultraljudssensor. Den skickar ut ljudpulsen, inte ljus. Och mäter hur lång tid det tar tills ljudet kommer tillbaka. På det viset så kan man då se hur långt bort från väggen eller något annat hinder som roboten är. Det där är en färgsensor och ljussensor. Den kan man använda för att mäta hur mycket reflekterat ljus det kommer från underlaget här. Och även vilka färger som finns. Och vad kan man ha den till? Jo, om man åker omkring på golvet och golvet har olika färger, så kan man med den där försöka ta reda på var någonstans man är på golvet. Är jag på ett mörkt ställe på golvet eller på ett ljust ställe på golvet? Och den här grejen här då, det här är själva styrdatorn. För att roboten är ju egentligen en dator med ljud. Man programmerar den och så gör den det man har programmerat den till. Och om jag nu hittar den. Det finns, om jag går till den där bilden. Nej, det var ovanifrån. Den tänkte jag visa. Här ser vi samma robot framifrån och så ser ni kompisar han är bakom. Den här roboten, här ser vi ultraljudssensorn och färgsensorn. Och ni ser att det går sladdar till portar skulle jag kalla dem. Det är kontakter där man sätter i. Sensorerna sitter i de här som är på framsidan.
som är numrerade A, B, C, D, namngivna A, B, C, D. Det är så att säga inmatningen till datorn. På andra sidan så finns det utgångar som är numrerade 1, 2, 3, 4 och de kopplar man till motorerna. Så baserat på vad som händer så kan programmet styra hur motorerna ska köra och hur roboten ska åka. Okej. Okay. Här där det står PC. Det är en USB-kontakt där man kan koppla in en dator. För att det skulle visserligen gå om jag backar tillbaka och visar bilden ovanifrån här. Det skulle i och för sig gå att knappa in programmet som man ska köra roboten med på de här 1, 2, 3, 4, 5, 6 stycken knapparna som sitter på någon sidan här. Men det skulle vara väldigt jobbigt. Så att det man gör är att man gör programmet på datorn och sen laddar ner det via USB-kabeln till roboten. Men det är inte så att datorn som man har här till exempel, att det är den som styr roboten, utan roboten har ju sin egen dator som kör det här programmet sen. Okej. Okay. Låt oss då visa programmeringsmiljön, alltså programmet vi använder på den här datorn här, för att göra program. Och jag klickar här. Den heter Lego Mindstorms Education EV3. Baserat på något som heter LabVIEW och man har hållit på med mätinstrument som tidigare. Det finns en uppdatering men det skippar vi. Här nu så kan man gå till, låt oss säga, File och New Project. Och vad ska vi göra för något? Jo, vi ska göra ett program. Så jag väljer File, New Project och Program. Och sen så har vi ett program. Än så länge är det ett väldigt litet program. Det där är bara startgrejen som gör programmet starta. Sen ska vi sätta dit klossar för att göra saker. Och nu, oavsett om man skriver sitt program med text som textrader eller om man gör det med legoklossar. Så det här är den typen av programmering där man gör allting steg för steg. Man talar om för datorn precis. Nu ska du göra det här, sen ska du göra det där och sen ska du göra det här. Det finns andra sätt att programmera. Om många av er håller på med databaser så finns det ett frågespråk som heter SQL eller SQL kallar den det. Där skriver man mer in villkor som man vill att svaret som söks fram i databasen ska uppfylla. Och sen får systemet välja hur det ska ta fram det. Och sådana sätt att programmera. Men det här är steg för steg programmering. Man måste precis steg för steg tala om vad datorn ska göra. Och det lättaste man kanske kan göra här, det är motorstyrning. Och nu har jag ingen bild på undersidan, men de här, hela vägen härifrån och fram dit, som hjulet sitter på, det kallas för en stor motor. Det finns små motorer också. De kan man styra med det här. Och innan jag börjar bygga mitt program med klossar här, så låt oss börja med att starta roboten. Man trycker på den här gråa knappen i mitten. Och sen, som vanligt med datorer som ska starta, så får man vänta ett tag på att den kommer igång här. Så tar vi USB-kabeln. Så ska jag koppla den till min vanliga dator. Då ska vi se om datorn fattar att jag har kopplat in den. Den säger no brick connector och brick Lego kloss. Det är den här stora klossen här som är själva styrdatorn som vi kallar för brick. Ingenting alltså. Och titta, nu dök det upp någonting. Om ni kan se här så ser ni att det finns lite bilder som dök upp här. Och om vi tittar på första raden så har man goda ögon här så kan man se att det här är de här motorerna. Så
som sitter under. De var ju inkopplade på A, B, C och D. I det här fallet A och B sitter motorerna. Vänster motor och höger motor. Och här nere så har vi sensorerna. Och om ni har ännu bättre syn så kan ni se att det står siffror här ovanför. En sensor är någonting som mäter någonting. Och tittar ni på den längst till höger här, så ser ni att det står centimeter. Det vill säga att den här mäter hur många centimeter är det till nästa sock. Och nu kommer den inte längre än till 255, det är maxvärdet. Taket är längre än 255 centimeter bort. Men håller jag handen för här, så ser ni att ja, nu är det 50 centimeter ungefär till handen. Nu är det 17 centimeter. Och håller jag lite snett så blir det 255 igen, för då mäter de ut i luften. Det vill säga, de där siffrorna sen, de kan vi använda i våra program för att se vad, hur långt är vi från någonting. Och den här färgsensorn som sitter under här mäter, och just nu säger den 69. 69% av ljuset reflekteras tillbaka när den står på det här ganska ljusa bordet. Ställer jag den på ett vitt papper, då blir det 75. Ställer jag den på min svarta dator, då är det 4. Och riktar den rakt ut i luften, då är det inget ljus som reflekteras tillbaka, då är det 0. Så ni ser, ska jag då till exempel följa en linje på golvet så kan jag använda den där. Okej. Låt oss göra något enkelt då. Vi tar den här klossen för stora motorer och så drar vi dit den. Och så kan vi välja först och främst vilken port är det vi ska använda. Och nu valde den port A här. Och sen så kan man då styra motorn här genom att ange. Till att börja med, ska vi stänga av motorn? Ska vi sätta igång motorn och så får den vara på? Ska vi ha den på ett visst antal sekunder? Ska vi ha den på så att axeln som den driver då snurrar runt ett visst antal grader? Eller ett visst antal rotation? Och lättaste kanske sekunder. Vi säger att då får man välja här då. Vi kan säga 3 sekunder till exempel. Nu ska det vara 3 sekunder. Och sen här då så kan man ange hur mycket kraft det ska vara. Ska den gå bakåt full fart minus 100? Framåt full fart 100? Eller gå framåt lite grann sådär 30 någonting. Här kan man ange om den ska bromsa på slutet. Ska den eller ska den inte? Och då är det väl så att i utrikiska program så bocken här brukar betyda ja och krysset nej, stämmer inte det? Låt oss säga, bromsa inte på slutet, säger vi. Så, här har vi ett program. Och om jag nu klickar här nere på pilen där det står download, då laddar jag ner programmet till roboten. Nu finns det i roboten här. Man kan också starta igång det direkt. Om jag klickar på pilen här, play-knappen, så ska vi se vad som händer. Jag vet inte om ni kan se någonting nu, men ni kanske såg att hjulet rörde sig. Det är inte så lätt att se det, men om man ställer ner den och ser om den kör, då kan ni se robotarna. Ja, den står lite runt. Låt mig flytta dem. Om jag flyttar datorn hit bort. Kan man i alla fall ställa den här och så ser ni förhoppningsvis om den rör sig lite grann. Så, nu kör jag play igen och försöker köra.
Och det är ja. Ja, ni såg att den vred sig runt. Eller var det någon som inte såg någonting alls om roboten när den rörde sig? Nej, alla verkar ha sett. Ja, den vred sig runt för att vi startar ju bara motorn på ena sidan och kör. Och sen stannar. Vi kan lägga till den andra motorn också. Här, och då tar jag port B för att den andra motorn sitter på port B. Och jag kan göra precis samma sak där. Jag vill köra båda motorerna. Så jag säger på i sekunder. Och hur många sekunder? Jo, 3 sekunder. Och sen kan vi försöka köra 30 framåt där också. Så att den, och låt bli och bromsa på slutet. Nu kör jag båda motorerna. Kommer den åka rakt fram nu eftersom båda motorerna kör? Det är bara att se. Väldigt mycket av programmering går ut på att provköra och se vad som händer och se om man har rätt eller inte. Jag trycker på play här. Ja, ni såg vad som hände kanske. Först blev det sig åt ena hållet och sen åt andra hållet. För det var ju det vi såg åt den här i programmet att göra. Först kör den ena motorn i 3 sekunder. Och sen stannar den och sen kör den andra motorn i 3 sekunder. Så hade vi velat köra båda motorerna på en gång, då hade vi fått göra ett annat program. För det här var ju förmodligen fel. Och ett sätt som man skulle kunna göra, det är att om jag tar tag i den där och drar den dit och den dit. Om jag vill göra bägge grejerna på en gång, det går faktiskt att göra. Jag drar en sladd dit och jag drar en sladd dit. Vad är det där för någonting? Jo, det där är att programmet delar sig i två och kör bägge delarna samtidigt. Jag vet inte om ni känner till trådar. Man brukar ha processorer med ett visst antal kärnor så att den kan köra saker samtidigt. Så hur många trådar kan den köra samtidigt? Det är precis det här som det handlar om. Att man kör flera saker parallellt. På riktigt så tror jag inte att det är flera kärnor i den här, utan det som händer på riktigt är att den byter väldigt snabbt mellan de här två trådarna som jag har gjort nu. Så att det ser ut för oss som tittar på som att bägge kör samtidigt. Om jag nu ska köra det här programmet så trycker jag på play igen. Och titta! Nu åker jag rakt fram för att nu kör bägge motorerna samtidigt. Trådprogrammering nu, det är egentligen ganska krångligt. Ni vet att är man flera stycken som ska göra någonting samtidigt. Man ska baka en kaka och så hjälps man åt att hälla i äggen och röra om. Och då är det väldigt lätt att man stökar till och så häller jag i 4 ägg och så häller du i 4 ägg och så blir det väldigt många ägg. För att man håller inte koll på vem som ska göra var. Och lite liknande är det med trådprogrammering. Man måste hålla väldigt noga koll på vem som ska göra var och att man gör det i rätt ordning och sånt där. Så att det kan vara lättare att slippa trådprogrammering. Så jag tar bort den där och jag tar bort den där. Och sen ska jag försöka göra om programmet så att den faktiskt startar bägge motorerna utan att vi måste dela upp programmet i flera trådar. Vi ska fortfarande bara ha steg för steg i så att säga en sekvens. Och vad man kan göra, det är att ändra det här att den ska köra ett visst antal sekunder så att jag bara säger om. Sätt på motorn. Och samma sak med den andra motorn. On. Nu sätter jag på bägge motorerna. Och nu så ska den då köra framåt. Prova om det funkar. Ja, jag vet inte om ni kunde se eller höra någonting här. Först plingar den ju för att visa att den startar den. Och sen rör den sig någon millimeter och bara ryckte till lite grann. Den kör inte framåt. Och varför gjorde den inte det?
Det skulle kunna vara någonting med att det fastnar någonstans. Det är egentligen enklare än så. Det är ju bara det att den är gjord så att när programmet tar slut efter andra klossen, då stänger den av allting för att inte roboten ska stå och köra hur länge som helst. Så att en sak vi kan göra för att få programmet att låta bli och bara stanna, det är att vi går till, nu ska vi se vilken, det är de orange här. Här har jag en vänta-grej. Här kan man då få den att vänta antingen på någonting eller i ett visst antal sekunder. Om jag nu säger att nu ska jag vänta i 3 sekunder. Och vad säger det här programmet nu då? Jo, det säger starta motor A, starta motor B och vänta sedan i 3 sekunder. Sen kommer motorerna att stanna. Och kör jag den nu, då borde den köra då framåt i 3 sekunder. Ja, perfekt. Och bara för att visa då att det är den här som kör och inte att datorn här har något program, så drar jag ur USB-kabeln här. Och så kan man då trycka start här. Så ser ni att den gjorde precis samma sak. Men jag sätter tillbaka USB-kabeln så att vi lätt kan ladda ner fler program. Förutom de här, nej, förutom motorstyrning och den här förröjningsklossen som vi har, så det finns några stycken fler. Ljudkloss har vi och ljuskloss. De här lamporna ovanpå som lyser grönt, de kan man ställa om så att den blinkar eller lyser rött eller så. Vi kan ju lägga in en sån här. Och så säger vi om. Den ska börja lysa. Den ska lysa rött. Och den här betyder att den ska blinka. Och om jag kör här nu, ja, då kommer den ju att starta motorerna, vänta i 3 sekunder medan den kör och sen börjar blinka och sen slutar den. Så att om jag vill att den ska hålla på att blinka medan den kör, så får jag flytta starta blinka ljusknappen till före förröjningen. Så vi testar det här. Ja, nu vet jag inte om ni såg att den blinkade rött ovanpå här. Vi kan köra samma sak igen för att se det. Så. Den blinkar med rött. Det är spännande. Vi kan använda ljud också. Och om den nu blinkar med rött, då kan vi ju göra en brandbil med en siren här. Så att jag lägger till en ton här. 1 sekund med 440 hertz. Och så tar vi en lite lägre ton. Så någonting. Och stoppar in det där. Nu ska vi se vad som händer. Nu har jag alltså startat motorn, startat den andra motorn, blinkar med rött i fortsättningen. Tuta i 1 sekund, tuta i 1 sekund med en annan ton och vänta i 3 sekunder. Ja, den tutade. Nu var det kanske lite tråkig brandbil att den bara tutade tut och sen stannade. Eller körde 3 sekunder och stannade. Så att om vi vill ha en mer riktig brandbil som håller på att köra lite längre, då behöver vi göra fler tut förstås. Och vill man göra det på, ska vi säga, det enkla sättet, då kan man bara kopiera. Och, nej, det gick inte bra. Kopiera och klistra in. Och sen hakar jag på de här där. Och så
kan jag haka på ett par till. Så kan jag få den att köra en stund och tuta. Ja, den stannar efter ett tag, för att vi hade ju bara tre stycken tut-tut. Men om vi vill att den ska hålla på att tuta, jo, då kan vi göra något som vi kallar för repetition eller loop. Hittills så har vi gjort ett väldigt enkelt program. Det är just det här steg för steg. Det brukar kallas för sekvens. Man bara talar om i vilken ordning saker ska göras. Nej, det var ingen bra. Sekvens. Vi har repetition. Eller ibland så kallar man det för iteration. Ni kanske känner igen det ordet från matematiken. Iterativa saker. Man gör flera saker efter varandra. Eller med ett annat ord, loop. Ni vet ett flygplan som flyger och så gör en looping. Då kör det så här och så tillbaka hit. Så det åkte till ett varv runt. Samma sak här. Vi kan göra en loop. Och då tar jag bort de där. Vi behöver bara de där två tutorna. Och så går jag till, inte de gröna grejerna här, för det är saker som ska göras, utan jag går till de orangea, och det kallas flow control, eller flödeskontroll. Det är som att programmet, det den gör, flödar genom det som händer just nu, om man tittar på det. Det flödar igenom mitt program. Och det går förresten att se. Om man tittar här uppe på det gröna, vi kan till och med göra den lite större. Jag tar bort det där fördraget. Om man tittar uppe på de här gröna, den gröna kanten där uppe, här, så ser man var man är just nu i programmet. Ni ser att det rör sig lite grann här uppe. Det är var den håller på att jobba just nu. Så då kan man då se hur aktuell plats i programmet så att säga flödar igenom programmet. Men det vi skulle göra var en loop. Och här var fördröjning. Här är loopen. Ni ser att det är någon sorts grej som går runt och sen tillbaka. Så om jag gör den lite större så tar jag mina två tutgrejer här. Och stoppar in dem inne i loopen. Och så tar jag hela loopen och sätter dit den här på slutet. Tror jag på den här. Jag tänkte att den skulle... Så, nu är den uppkopplad med resten av programmet. Trodde jag, för det där blev konstigt. Jag tror jag får, man får dra den till rätt ställe så att det verkligen blir så. Och sen får vi göra den lite mindre. Så hela får plats. Så, nu har vi gjort ett nytt program. Och, vad har vi här? Ni ser att här står det ett oändlighetstecken, unlimited. Och det här är det vi kallar en oändlig loop. Den bara gör det som står i loopen här, det vill säga tut, tut. Och sen tillbaka till början. Och så gör jag en gång till och tillbaka till början. I all oändlighet. Det vill säga, om jag kör det här programmet nu så kommer roboten att ramla ner från bordet här. Så det är bäst att jag stoppar den. Men ni såg kanske hur man ser här var den är just nu i programmet genom att titta på var det blinkar lite grann. Vi såg det här. Bra. Så, då har vi gjort en loop. Jättebra. Men det är lite tråkigt att den kör i all evighet. Så att man kan ju välja till att börja med att den ska köra ett visst antal varv. Vi kan köra tre varv till exempel. Då kommer den att tuta tre gånger.
sen stannar det. Då har vi gjort ett program som tutar tre gånger, jättebra. Eller, vilket kanske är lite roligare då, vi kan använda de här sensorerna. Till exempel kan vi låta den köra tills den kommer nära någonting. Här så kan vi välja, ni kommer ihåg ultraljudsensor. Ultrasonic sensor, ska vi säga. Där. Och så väljer jag distance centimeters. 50 centimeter, ja, vi kanske låter den köra lite närmare, 10. Nu så kommer den här loopen då köra tills den enligt sensorn här är mindre än 10 cm bort från ett hinder. Och till exempel skulle man kunna låta den köra tills den kommer fram till våran låda. Och så ska den stanna 10 cm ifrån lådan. Vi provar. Ja, det var lite nära det. Såg inte 10 cm. Prova en gång till. Den krockade. Varför krockade den för? Den sa att den skulle stanna om det var 10 cm eller närmare. Vad tror ni? Vi har gjort program. Programmet är inget konstigt med. Det är liksom här loopvillkoret. Om det är mindre än 10 cm så hoppar du loopen. Ja. Ja. Det var så att det bara är ljudet som den loopar. Jag förstod inte riktigt. Bara ljudet som... Jag menar alltså att när jag känner att den går ner 10 cm så stänger bara ljudet och motorn fortsätter. Nej, motorn stannar. Motorn stannar, vi kan ju prova här. Om ni kunde se, ni som satt nära i alla fall, så stannade hjulen ungefär samtidigt. Som den tystnade. Ja, det är egentligen en ganska enkel förklaring. Det här loopvillkoret, att stanna när det är närmare än 10 cm, det är inte något magiskt som den ligger och kollar hela tiden på något vis. Utan det kollas just när den kommer till den här platsen. Så vad den gör för någonting är att tuta en sekund till, kolla, är närmare än 10 cm? Nej, det är inte. Då kan jag köra ett varv till i loopen. Tuta en sekund till, kolla igen, är närmare än 10 cm? Nej. Tuta, tuta och kolla igen. Och är det så att den börjar tuta här, eller den kollar här, och så börjar den tuta, då hinner den ju köra på 2 sekunder ganska långt. Och det är först när den kommer tillbaka till slutet av den här loopen, den här repetitionen här, som den kollar om den är närmare 10 cm. Så... En sak man skulle kunna göra det är att det lättaste kanske är bara att ha lite längre avstånd här, 50 cm, så att den har tid på sig att stanna. Ja, då stannar den lite längre innan. Eller så får man försöka fixa till på något vis så att det kollar, vi kan låta den kolla även mitt inne i loopen. Och tittar vi här nere så ser vi att vi har ett antal valmöjligheter. Vi har vänta har vi sett, loop har vi sett. Switchen, det är nästa av de här tre sakerna som man brukar säga att ett program ska klara av att göra. Nämligen val. Vi kan kalla det för, switch betyder ju växel på engelska. Man ska välja vilket spår tåget ska åka på. Och vi kan ju göra så att vi lägger in en sån inne i den här loopen. Jag tar ut den ena. Och lägger den inte där utan där. Och sen så lägger vi dit ett val här. Nu blir det ganska stort här. Men
Och vad vill jag göra för något? Jo, bara om det faktiskt är längre bort till väggen än 10 cm så ska vi tuta en gång till. Så jag använder ultrasonic sensor och compare distance centimeters. Och låt oss ta 10 cm här och igen. Och nu är det lite stort där så vi minskar ner. Och låt mig minska här då till 10 så ska vi se om det funkar bättre. Det vill säga, börja som vanligt med att starta båda motorerna, tänd den blinkande röda lampan, tuta en sekund, kolla om vi är närmare än 10 cm. Om vi inte är det så går vi vidare, gör ingenting. Eller om vi är närmare 10 cm gör ingenting. Och sen då på slutet av loopen så har vi en koll av 10 cm igen. Vi får se om det här blir rätt. Inte riktigt rätt. Den sa inte tu-ti-tu-ti, den sa tu-tu-tu-tu-ti och krockade. Det är nog helt enkelt så att jag har satt den här på fel sida. Om det är mindre än 10 cm så ska jag inte göra någonting. I annat fall, då har vi ju den här andra grenen i valet här. Då ska tåget åka på det andra spåret, hit bort. Och sen här, så att om vi gör om det här nu så att det blir på det här viset, då skulle det kunna vara så att det funkar bättre. Ja, men klockan inte. Nu verkar det ha funkat lite bättre. Ni ser alltså att man kan göra en loop med ett val inuti. Och de här klossarna, sekvens, repetition och val, det kan man bygga ihop på hur många sätt som helst med klossar inuti klossar. Jag kan ha ett val inuti en loop på det här viset. Jag kan ha ett loop, loopar inuti val. Och jag kan ha loopar inuti loopar i en massa nivåer. Så att det går att bygga ihop det här på alla möjliga sätt. Och jag ska skriva upp att de här tre sakerna brukar vi ibland kalla för strukturprimitiver. Strukturprimitiver. Det vill säga strukturen. Med strukturen så menar vi programmet. Struktur, alltså uppbyggnaden på programmet. Och primitiver är de grundläggande byggstenarna som vi har. Sekvens, val och repetition. Vi kommer att se det sen när vi börjar med programmering i Python. Då ska vi skriva programmet som text istället. Då kommer vi att se samma saker. Så. Och det här programmet, om vi tittar på det nu. Då har vi ju en viss... ska vi säga ett recept för hur roboten ska köra. Starta motorn, starta andra motorn, börja blinka. Tuta. Kolla om vi är närmare 10 cm, i så fall tuta inte. Och sen kolla om vi är närmare 10 cm, i så fall avsluta programmet. I alla fall gå tillbaka till första tutet. Och det där kan vi kalla för en algoritm också. Jag skriver bara upp det. Ni känner kanske igen algoritmer från matematiken. Och en algoritm är ungefär samma sak som ett program, men inte riktigt. Ett program är ju det man har gjort. Om jag tar samma recept för hur roboten ska köra och skriver det i Python istället. Och då är det ju ett helt annat program. Men algoritmen är densamma. Så att algoritmen är, ska vi säga, det mer abstrakta, ideala receptet för vad som ska hända. Medan programmet är förverkligandet i form av ett programmeringsspråk eller av klossar eller vad det är för någonting. Okej. Låt mig visa en lite mer avancerad algoritm. Den här andra roboten här. Det är ju samma kloss här.
jag har byggt av samma sats här av legobitar. Men den här har en mer avancerad algoritm. Och det ser ni ju kanske att den står och balanserar på två stycken hjul här. Så att om den här roboten ska köra så måste den inte bara åka framåt utan den måste balansera. Och för att det ska funka så har den även en gyrosensor. Det är nog den som sitter där mitt i. Den känner av åt vilket håll den är. Den står just nu. Ungefär som att i sin telefon så har man motsvarande saker. Vrider jag telefonen så vrider den ju runt på, tror jag. Det brukar göra det. Nej, den har fastnat. Så. Det är så. Det sitter ju en liten elektromekanisk pryl här inne som känner av åt vilket håll jag håller telefonen. Och vi människor har egentligen motsvarande sak i örat. Vi har ett balansorgan i örat som känner av åt vilket håll vi rör oss. Så det är därför som vi kan hålla balansen. Även om jag blundar så känner jag att nu lutar jag ditåt. Nu lutar jag ditåt och jag kan hålla balansen. Och samma sak, innan vi går på rasten så ska jag bara visa den här roboten då att den faktiskt klarar av att balansera. Och nu är det särskilt att jag ställer mig i vägen här så att den inte kör ner från scenen. Ja, den har också en sån här ultraljudssensor som känner av att jag står i vägen. Så att den backar när den märker att det är någonting i vägen. Så att förutom att den alltså balanserar så kör den framåt och håller koll på om det finns saker i vägen. Nu ska vi se vad den gör om den ska åka in i underbordet. Ja, det kunde den. Ja, jag får sätta kroken för så att den stannar. Och säger den, men efter rasten så tittar vi på hur den programmet i den är gjort, en algoritm här. Så att vi tar 15 minuters rast i kvart över här. Okej? Testing, testing. Ja, bättre. Välkomna tillbaka. Nu ska vi titta på en lite mer avancerad algoritm, den som den här balansroboten har. Och nu är det inte meningen att vi ska se att jag har fått minska ner den för att den ska få plats här. Meningen är inte egentligen nu att ni ska förstå allt det här, utan det är egentligen två saker jag vill visa. Dels att algoritmer kan vara lite mer komplicerade. Och det här med loopar inuti loopar. Det kanske ni ser här då, att jag har en loopkloss inuti den här lite större loopklossen. Och förresten en sak till som jag ska visa, nämligen att man kan bygga egna klossar. Men om ni tittar här, ni ser kanske trots att det är ganska litet här nu att vi börjar med att dela upp i två trådar som ni kommer ihåg att prata om i början. Som körs parallellt. Och den ena, om vi förstår upp lite grann, heter balansloop. Och den andra heter inte så mycket, den heter bara nollet här, den har bara fått ett nummer. Men det är den här som väljer hur den ska köra. Så att vi har dels
den balanseringsloopen, och hur funkar den då? Utan att gå in på programkoden exakt här, och så vad den gör är att gyrosensorn som känner om hur den lutar, ja, om vi håller på att luta framåt, håller vi på att ramla, då gasar vi på lite extra motorerna så att vi rätar upp roboten. Lutar vi bakåt, ja, då får vi åka lite bakåt, alternativt om vi är på väg framåt, sakta ner lite grann så att roboten rätar upp sig. Och det där måste ni hålla på att köra hela tiden då, så att den inte ramlar. Och sen har vi den andra tråden här som körs, som håller koll på, ja, dels så rör den på armarna på roboten här, upp och ner. Den lyfter upp den här ultraljudsensorn och även färgsensorn, så att den känner av framåt, och baserat på vad den då ser att det finns för färg här på höger sida och hur långt fram det är till väggen, så väljer den då om den ska backa och köra åt andra hållet och så. Så att vi har två parallella loopar som håller på att köra hela tiden. Den andra saken jag tänkte visa då, det är att ni kommer ihåg ner. Vi hade actions, saker som den kan göra, till exempel köra motorer. Vi har flödeskontroll, till exempel vänta, loopa och välj. Vi har, som vi inte har tittat på än, man kan läsa värden från sensorerna, de gula. Man kan jobba med något som vi kallar för variabler, jag ska titta på det, vi pratar om det alldeles strax. Man har lite specialgrejer här, men här borta, de här blågröna, det är att man kan bygga egna klossar. Och tittar vi på någon, till exempel den här, så förstår jag upp, så ser ni att det finns en kloss som heter Combined Sensor Values. Det är en beräkning den gör, och det där är ju förstås någonting som den som har gjort det här programmet har suttit och tillverkat en sån här kloss för att kunna använda i sitt program på ett smidigt sätt. Dels återanvända samma kloss på flera ställen, men också för att få lite struktur på programmet, att istället för att ha en massa beräkningar utspridda som kombinerar sensorvärden, så har han gjort, eller hon, vem det är, gjort en kloss som heter Combined Sensor Values, som innehåller de här beräkningarna. Sen när vi programmerar i Python eller i andra språk där man skriver rader med text istället, så brukar vi tala om moduler, funktioner, procedurer och så, istället för klossar. Men principen är densamma. Man samlar en del programkod, oavsett om det är Lego-klossar eller något annat, och bygger en egen liten kloss av den. Okej. Okay. Det är egentligen allt jag tänker säga om balansbotten här. Tillbaka till vårat förra program, som jag förresten har döpt om till Bengt här. Jag har döpt om programmet till Kalle i projektet Bengt. Det där är ett tips som, när ni sen jobbar med labbarna nu, när ni ska göra i resten av veckan, ska ha Lego-labbar. Så som default, om man inte säger något annat, så heter programmet program och projektet heter projekt. Så att ni har programmet program i projektet projekt. När man sen tar loss roboten från datorn och ska starta sitt program, då kommer ni upptäcka att det finns en massa gamla program som ligger kvar. Och ganska många av dem kommer att heta programmet program i projektet projekt. Och för att ni ska kunna hitta ert eget program, så är tipset då att döpa om det till någonting unikt. Programmet är bara att klicka där, och så kan man kalla projektet eller programmet för Olle till exempel. Och här då så kan man göra Save Project As, och så kan man kalla projektet Sten Sture till exempel. Så nu heter programmet Olle i projektet Sten Sture. Det är ett bra tips när ni gör namnarna, så att ni hittar era program. Okej. Världens bot har vi sett. Ljussensor tänkte jag prata lite grann om det. Jag flyttar undan den här. Vi har ju sett ljussensor här, att den, vi ser ju på
mätvärden här att nu när den står på bordet så reflekterar den 61% av ljuset. Om jag kör fram till kanten här och så åker jag ut över kanten. Ja, nu reflekteras 0% för att ja, den lyser ut i tomrummet och lampan är inte tillräckligt stark för att den ska returnera från golvet. Så att den där skulle vi kunna använda för att känna av när vi kommer fram till kanten här. Där är vi fram. Så om vi vill bygga ett program som stannar när vi kommer till kanten, då kan vi använda ljussensorn. Så låt oss göra det. Jag tar bort hela den här loopen här. Och vi tar bort blinkningar också. Vi kan ta bort motorerna också. Istället för att starta en motor i taget som jag gjorde här, så kan man använda den här klossen som heter Move Tank. Alltså kör som en stridsvagn. Den använder då båda motorerna. Jag kan säga on. Corona. Jag kan använda on här. Och 50, ja, vi kan ju ta lite långsammare. Jag säger 33 här. En tredjedel bort. Och kör jag det här programmet nu så då kommer den ju som ni vet, kommer ihåg kanske att stanna direkt för att motorerna stannar när programmet är slut. Ja, det händer liksom ingenting. Men här så ska vi kunna göra en loop som bara håller på och kör tills vi kommer fram till kanten. Så vi har startat motorerna. Och hur många varv ska vi sedan stå och jobba? Ja. Tills color sensor heter den då. Reflected light intensity. Tills det är mindre än, om det är 60 på bordet så mindre än 50, ja, då börjar vi vara över kanten. Så den här kommer nu att köra. Vad det här programmet gör är att det startar motorerna, kör framåt. Kollar, är vi reflekteras mindre än 50%, ja då är vi utanför bordet och stannar. Och vi kan lägga på ett litet tut här också på slutet bara för att påminna om att vi har kommit till kanten. Så provar vi. Problemet var att den stannar ju inte motorerna. Vi har sagt starta motorerna. Kolla att vi har kommit fram till kanten i en loop. Och när vi kommer fram till kanten, ja, då stannar vi inte motorerna. För det tutar i en sekund och på den tiden hinner den köra över kanten. Det var ju inte så bra. Så vi får lägga in ett stopp också. Vi tar en ny sån här Move Tank kloss. Och så säger vi off. Motorerna ska stanna. Det borde funka bättre. Fast jag litar inte riktigt på mitt program så jag måste stå och fånga upp det lite för allting. Ja, funkar det. Perfekt. Och nu vågar jag köra den. Den stannar ganska bra. Och man skulle kunna till och med backa lite grann. Om den blir rädd och vill köra tillbaka. Vi kan ta en Move Tank kloss till på slutet här. Som, kör bakåt en sekund. Ljussensor och på labben sen så kommer ni att få göra en labb. Först ska ni göra en lite enklare uppgift där bara ska åka runt. Ungefär som ni vet robotgräsklippare som klipper gräsmattor och även dammsugare som dammsuger golv. De är ju inte så smarta egentligen utan de har någon form av begränsningslinje.
Och så åker den, tills den kommer fram, då backar den lite och så kör den andra hållet. Tills den kommer fram till kanten på tomten, backar och så åker den runt slumpmässigt. En sån ska ni göra. Men sen så ska ni göra en linjeföljarrobot. Då har jag svart tejp på golvet. Och med hjälp av ljussensorn så kan man känna av, är jag på den svarta tejpen eller är jag utanför på golvet? Och sen ska ni då göra ett program som försöker följa den där linjen. Genom motorerna och att känna av sensorn. Så det är labben ni ska göra sen. Och nu har jag ingen svart tejp med mig här, men... Man kan göra det. Det finns ju på labban sen, så att det är inte något. Man kan ladda ner Lego Mindstorms om man vill. Så. Det är ingenting som man egentligen har någon nytta av om man inte har roboten också. Men det är helt okej att ladda ner det. Det finns på... Jag tror att man inte behöver någon särskild login eller något sånt, för att det är ju egentligen... Man måste ju köpa roboten, så att de har ingen anledning att begränsa tillgången till själva programmet. Man kan göra det man vill, men det är inte något krav att göra så. Det var ljussensorn. Jag undrar om jag bara kan rita på bordet här med svarta pennan. Jag får komma ihåg suddarna här sen. 25. Där borde man ju faktiskt kunna få den att stanna på strecket jag har ritat på bordet. Ja. Det gick, så att ni ser att även olika färger på golvet sen i labbsalen när ni ska göra jobba funkar att se skillnad på. Och då ska man då få den att på något vis följa den här linjen. Okej. Låt mig nu gå vidare med den röda fliken här nere. Vad är det för någonting? Jo, det är variabler. Och variabler är en sån här sak som man har mycket i programmering. En variabel, två variabler. Vad är det för någonting? Jo, i matematiken så har man ju såna här saker som summan av två på ett i från i är lika med 1 till 17 till exempel. Jag vet inte om ni känner igen såna här saker. Vad det här är att man går igenom alla talen i från 1 till 17 och summerar ihop 2 upphöjt i, så att det blir 2 upphöjt i 1 plus 2 upphöjt i 2 plus 2 upphöjt i 3 plus 2 upphöjt i 4 plus hela vägen till 2 upphöjt i 17. Och i här är ju i matematiken, man kan kalla det index eller en variabel. Vi har sådana här uttryck i matematiken, x är lika med 4. Och liknande saker kan man göra i programmering. Det är bara det att i matematiken så variabler som x är ju egentligen ett namn på ett värde. Man kan ha ett värde på det. Och sen har x det värdet. Om jag i matematiken skriver sådär. X är lika med x plus 1.
Då kommer en matematiker som inte har hållit på med programmering och tycker att vad är det där för något? Den där ekvationen går ju inte. X är lika med x plus 1. Vad ska x vara då? Jag skriver om det till 0 är lika med 1 och nej, det är bara bla bla bla. I matematiken så ser, är det fel. I programmering så ser man det här ganska ofta. För att variabler i programmering, det är inte så mycket ett värde som har fått ett namn. Utan man ska se variabler som en liten låda som man kan lägga värde i. Och man kan ha olika värden beroende på när i programmet man är. Så om jag går händelserna lite i förväg här nu och börjar skriva program istället för att rita med klossar. Här har jag lådan x. Och så skriver jag x är lika med 7. Ja, då lägger jag en 7 i lådan. Och i matematiken har vi varit klara nu. Vi kan inte fortsätta ändra värden på x. Men på nästa rad i programmet så kan jag skriva x är lika med 3. Och då betyder det ju som vanligt steg för steg. Vi gör en sak i taget. Här lägger vi 7 i lådan som heter x. Sen lägger vi 3 i lådan som heter x. Så nu innehåller den 3. Och sen kan man göra sådana här saker som x är lika med x plus 1. Vad är det för någonting då? Jo, vi räknar ut vad x plus 1 blir. Vad blir det? 4, för att nu ligger det 3 i lådan x. Och så lägger jag 4 i variabel x. Det vill säga likhetstecknet i programmering här. Det är inte likhetstecknet i en ekvation, utan det betyder lägg det här värdet som jag har räknat ut, eller som jag har skrivit här. Lägg det i den lådan som heter i det här fallet x. Och variabler kan man ha i Python också, eller vad säger jag, i Lego också. Inte bara i Python och liknande språk. Låt oss göra ett program som ökar farten. Jag kör fortare och fortare. Och vi kan ju återanvända mitt program här som stannar när jag kommer fram till den svarta linjen. Ni ser att den kör ju sakta, sakta, sakta. Oj, jag missade linjen. Där. Den håller samma fart hela tiden. Anta att jag vill öka farten. Roboten tycker att nu går det lite försiktigt här, men nu går det bra. Så ökar den farten och går fortare och fortare och fortare. Tills den då antingen hinner bromsa eller kör ut för slutet för att det kör för fort. Om vi vill öka farten, hur ska vi göra vårt program då? Jag har ett sätt om jag tillfälligtvis flyttar undan mitt vanliga program och gör ett annat program här så länge. Ett sätt är ju att börja. Nu ska vi se vad det där är för. En sekund. Jag drar ner till. Vi säger 10 och 10. Om jag kör det här programmet nu. Ja, den kör jag väldigt sakta framåt ett sekund. Och sen om jag vill öka farten så kan jag säga 20. Och så kan jag göra en kopia till som gör 30. Ja, om jag kör det här programmet, då ska jag först köra 10 i en sekund, sen 20, sen 30. Så nu borde den öka farten lite grann. Ja, ni såg att den ökade farten lite sakta igen. Det där blir ju väldigt jobbigt om jag ska ha öka liksom med ett i taget tills den kommer upp till 100. Då måste jag ha 100 stycken steg. Det blir väldigt jobbigt. Så att det jag vill göra istället är ju en loop.
Så här någonting. Och vad ska jag ha in i ropen då? Ja, jag ska ha 10, men om jag vill att det ska bli ett mer för varje varv i ropen, ja, då blir det väldigt svårt, för att jag måste skriva in någonting här. Och då ska jag förstås använda variabler. Jag ska ha en liten låda som heter, oh, jag behöver inte kalla den x, jag kan kalla den hastighet. Så att det framgår tydligt vad lådan innehåller för något, nämligen värdet på hastigheten. Och så ökar vi hastigheten för varje varv i loopen. Så, hur gör vi det? Jo, till den röda fliken. Ta en variabel. Det är en liten resväska här. En låda som man kan lägga saker i. Den kan heta någonting. Hastighet till exempel. Och vad kan vi göra här? Vi kan read och write. Läsa och skriva. Och vad är det för någonting? Jo, att läsa värdet på en variabel. Det är att man tittar efter vad det står där. 4. Och så gör man någonting med den där 4:an sen. Att skriva värdet. Ja, det är vad jag gjorde förut. Man ersätter det gamla värdet med ett nytt. Jag kan lägga in 25 här till exempel i lådan. Så att läsa att hämta värdet och skriva är att lägga i ett värde i lådan. Och vi ska börja med att skriva dit ett värde. Från början kan vi ha hastigheten 0. Så jag väljer write och så väljer jag numeric. Jag kan ha variabler som innehåller text, till exempel ett namn. Jag kan ha variabler som är numeriska, alltså tal. Och jag kan ha logikvariabler, de är sanna och falska. Och sen kan jag ha arrayer av värden och arrayer en hel rad med variabler. Men enklast är det, skriv numeriskt värde 0. Lägg in nollar. Ja. Sen tar jag min loop här, samma loop som jag hade förut. Och än så länge gör den ju ingenting. Om jag kör det här programmet nu, som de här svagt färgade delarna är inte med i programmet, utan det är bara den här, de här två klossarna, hastighetsklossen, variabelklossen och loopen som är med. Och kör det här programmet nu så händer ingenting, för att den står och kör, men den står och kör i den här loopen som inte gör någonting. Så jag trycker på stopp. Vi behöver ju köra motorer. Och vad ska vi köra motorerna med? Jag är inte 33 framåt, utan vi ska hämta värdet från variabeln. Så då tar jag en variabel då där igen. Och stoppar in här. Nu ska vi inte skriva, vi ska läsa värdet. Read numeric. Det vill säga, jag hämtar värdet ur variabeln. Och vad gör jag av det värdet? Jo, det stoppar jag in i den här klossen som startar motorn. Vänster motor och höger motor. Bägge motorerna ska då få värdet av variabeln. Och vad händer nu om jag kör? Ja, den står och tuggar lite konstigt, för att det stod ju 0 i vägen. Jag ändrar aldrig variabelns värde, så att jag säger åt en gång på gång i den här loopen att kör framåt med hastigheten 0, kör framåt med hastigheten 0, kör framåt, det händer ju ingenting. Så att jag måste öka variabelns värde. Det vill säga, det här x är lika med x plus 1. Ta värdet i variabeln, 25 kanske. Lägg till 1, det blir 26. Och lägg tillbaka värdet. Skriv tillbaka värdet. Och då får vi jobba lite med klossar igen. Jag tar variabeln här. Jag läser det numeriska värdet på variabeln hastighet. Sen ska vi ha sån här beräkningskloss. Och vi tar det värdet. Och den har redan valt plus här.
Och så lägger jag till ett. Här kommer resultatet. Var ska det ta vägen? Jag ska lägga tillbaka det varje gång. Så att jag ska skriva den numeriska variabeln. Och jag har bara en variabel så den är smart nog att gissa att det är den jag vill använda. Så att jag tar resultatet av plusberäkningen och lägger in i variabeln. Så. Nu så kommer programmet att börja med att sätta hastigheten till 0. Sen inne i loopen så hämtar hastigheten. Sätter båda motorerna att köra så snabbt framåt som hastigheten säger. Sen hämtar den hastigheten igen. Skickar den in i beräkningsklossen här som lägger till 1. Och sen lägger den tillbaka den nya hastigheten i hastighetsvariabeln. Och sen kommer vi till slutet på loopen där vi kollar sensorn här. Om vi har kommit fram till antingen strecket där eller kanten. Så vad det här borde göra nu är att vi ökar farten och kör snabbare och snabbare och snabbare tills man kommer fram till strecket eller kanten. Och som vanligt så får vi provköra för att se om vi har lyckats. Ja, den ökade farten väldigt snabbt där. Och det är för att maxfarten som man kan ställa in är 100. Och ni vet att datorer är snabba. De kan, ska de addera ihop tal så kan de köra flera miljarder tal i sekunden. Så att även den här väldigt långsamma lilla datorn hinner köra loopen här väldigt många gånger. Så en sak vi skulle kunna göra är att inte öka med 1 i varje varv. Utan jag ändrar till 0,1. Och nu ser ni, nu skrev jag 0,1 och det gick inte att skriva in för att i de allra flesta datorsammanhang ska man skriva decimaltal som 0,1 så här, så ska man skriva det med decimalpunkt istället. Som på amerikansk notation. Så jag skriver 0,1 här. Och så provar vi om den här lite mindre ökning av varje varv hjälper. Ja, nu såg den att när den körde över sladden så blev det svart. Vi kör ett varv till. Ja, den kommer väldigt snabbt upp i de här 100, hastigheten 100. Så att vi skulle kunna öka med lite mindre, 0,01. Eller så lägger vi in en liten fördröjning. Det är också ett sätt att... Nu ska jag se där. Den ska jag ta tag i. Vi lägger till en fördröjning och en hel sekund är nog lite mycket. Låt mig säga 0,1 sekund. Det är en tiondel sekund. Ska vi se hur roboten funkar nu. Så. Ja, den ökar så sakteliga. Och där kom den fram. Ja, ni såg att den ökade farten. Och vi använder en variabel för det för att öka med 0,1 i varje steg. Eller i varje varv i loopen. Och eftersom den är så snabb så kommer förmodligen den mesta tiden att vara just den här fördröjningen på 0,1 sekunder. Så att om 10 varv i loopen tar ungefär en sekund då, så ökar den alltså med 1 steg på motorhastigheten, 10 gånger 0,1 per sekund. Vi kör igen. Ja, den stannar direkt eftersom den stod på linjen. Men jag flyttar den efter linjen. Så ska vi se om den klarar att köra ut här. Öka så sakta linjen. Och där stannar. Ja, det ser ut att funka. Så vi har både använt
ljusens. Mm. Och vi har använt en variabel för att styra hastigheter. Och möjligen så kanske ni ser nu då varför man ofta vill programmera med text istället för klossar. Visserligen är det lätt att komma igång med klossarna, det är bra för nybörjare. Men om man jämför allt vi fick göra för att de här tre klossarna här, bara för att öka variabeln med 0,1, jämför det med att bara skriva x är lika med x plus 1, eller hastighet är lika med hastighet plus 0,1 som det skulle bli i det här fallet. När man ska göra lite längre och mer komplicerade program så är det lättare, mycket smidigare att göra det med text istället. Okej. Okay. Låt mig då prata lite om kursens upplägg. Jag har ju sagt lite grann tidigare, men tanken är att den här veckan så gör vi Legolabban. Vi ska göra det här som vi sa, gräsklipparprogram som åker runt och linjeföljarprogram som på något lämpligt sätt följer en linje. Det går att hitta på ganska enkla lösningar, så att variabler är kul att jobba med, men det kan till och med hända att ni inte behöver några variabler alls, utan det går att göra ganska enkla lösningar. Men experimentera gärna lite och försök få den att följa linjen på ett så bra sätt som möjligt. Och den här veckan så är ni indelade i fyra stycken labbgrupper. 1A, 1B, 2A, 2B. Och ni har väl, ni vet om vilka grupper ni är med i. Och det står på schemat så här. Första labben är då imorgon klockan 1 på eftermiddagen. Ni har 4 timmar på er och oftast så, eller det beror på, man, en del hinner klart mycket snabbare än så och en del behöver kanske 3 timmar och en del behöver 4 timmar. Det är ingen panik. Ni kommer att bli klara, det kan jag nästan garantera. Med mer eller mindre hjälp som ni kommer att få, för att mer än ska bli klara. Sen nästa vecka så börjar vi med Python. Då ska vi göra programmering med text istället och börja med grunder om programmering, x är lika med x plus 1 och så vidare. Och veckan efter så kommer vi in på det här med grafik, att rita saker på skärm. Det finns ett bibliotek till Python som man kan ladda ner från kursbokens webbplats. Och det gör att man kan rita cirklar och fyrkanter och sånt. Examinationen då i kursen, det är dels att Lego-programmet ska funka och att ni ska göra ett Python-program själva som ritar någonting på skärmen. Och jag kommer att göra en bedömning av att det är tillräckligt, att den ritar tillräckligt mycket. Man behöver inte ha rörlig grafik. Det är kul att göra, det är inte så svårt egentligen. Rörlig grafik är bara att man ritar en bild och sen ritar man nästan samma bild och sen ritar man nästan samma bild igen och då ser det ut som att det rör sig. Det är bara det som är rörlig grafik. Ja. Ni ska göra något program som ritar upp någonting och det är examinationen på Python-delen av den här kursdelen. Sen kommer ni att få några frågor också ni ska svara på. För det är en del saker som man ibland missar om man bara skriver sitt program. Och ni kommer att få då, det är ett litet formulär med frågor som ni ska fylla i. När ni vill, det är liksom inte någon tenta eller något sånt, utan det är bara instuderingsfrågor skulle vi kunna kalla det också. Men ni behöver göra dem för att bli godkända. Okej. Sen får vi se lite grann hur vi gör med labbtiderna. Den här veckan i labb, då ska ni använda labbrobotarna, de här Lego-robotarna. Då behöver ni sitta här och hålla på med dem. Är det någon som tillhör någon riskgrupp nu i kursen så kan vi kanske organisera på något vis att ni får låna hem en robot och köra på ett annat, eller att vi har ett annat labbtillfälle eller så för bara den personen. Ni får prata med mig i så fall om det skulle vara någonting sånt. Allt samman så är det coronaskäl här för att minimera smittspridning. Sen under Python-labbarna så får vi se om vi ska sitta i datasal och det kanske funkar. Det har funkat väldigt bra andra kurser att köra via Zoom. Men
I första hand så ska vi försöka köra en Uppsala för att i och med att den går i ettan så ska vi komma igång med utbildningen här på campus. Men vi får se lite grann sen hur det blir. Har ni frågor om kursen och så? Ingen som undrar någonting. Där. Vänta, jag ska byta glasögon. Det är klart att jag kan se någonting jag har läst glasögon på. Så, fråga. Där. Har du någon rekommenderad text eller tur? Eller vad kommer vi köra i? Nej, jag ska göra Python sen. Ja. Då finns det. Låt mig visa. Om jag stänger ner den där. I datasalen och som ni kan ladda hem då, så finns det en någonting som heter Idle, som är då att det kommer upp ett fönster där man kan skriva, och det var lite stort här. Här kan man skriva Python-kod. Till exempel enkla uttryck, 2 plus 2, ja det blir 4. Eller mer komplicerade saker som for, nej vi ska inte göra sådana saker. Då kan vi göra så här, if 1 är lika med 2, vad ska vi göra då? Print lika. Och det där misslyckades för att jag kommer inte ihåg hur man skrev. If 1 är lika med 2, print, och så måste man ha parenteser runt här. Om 1 är lika med 2 så ska vi skriva lika. Är 1 lika med 2? Nej, så den kommer inte att skriva lika. Den gjorde ingenting. If 1 är lika med 2 minus 1. Vad ska vi göra då? Jo, print lika nu. Är det lika nu? Ja, det kommer att bli, för att vad den kommer att göra är att räkna ut 2 minus 1, det blir 1. Och sen de här två likhetstecknen här, till skillnad från det där likhetstecknen som betyder lägg ett värde i en variabel, som betyder det här jämför. Så nu är det mer likt matematikens ekvationer. Så jämför 1 med 1, och det är ju lika, och alltså skriver den lika. Ja, det där kommer vi prata mer om sen. Tanken var bara att visa er den här miljön, att man kan skriva in saker. Och man kan även använda det. Det här är det vi kan kalla den interaktiva Python-miljön. Att man skriver in kommandon och så körs de direkt. Vi kan också ta ett program. Till exempel där som heter krockande bollar, så kan jag säga edit with idle. Så kan jag editera mitt program här. Då är det inte de saker som körs direkt, utan här kan jag då skriva ett program. Nu är det här ett mer avancerat program än jag räknar med att ni ska behöva göra. Och som vanligt med datorer så krånglar det. Ni ser klicka på klar. Klicka på avsluta-knappen för att avsluta. Olika teckenkodningar för O, Ä, Ö är sånt där som ofta krånglar, så att här blev det inte riktigt rätt, för att jag hade skrivit det där programmet på en annan dator och så överför det till den här. Då blev det förstås fel. Men det är i alla fall idle-miljön här som är den som meningen att vi ska använda. Det går att skriva Python på andra sätt också. Till exempel vilken texteditor som helst kan man använda egentligen. Var det någon annan fråga? Då är jag egentligen klar med det jag tänkte säga idag, så vi ses i alla fall ena gruppen imorgon på eftermiddagen. Okej? Okay?